Hej allesammans och välkomna till den här ostrukturerade GKs Ullared Howlen. Jag var jättespontant igår kväll några timmar på GKs Ullared. Och det var helt dött och tomt, precis som det är innan löning i januari varje år. Och jag har inte brytt mig med, jag har inte städat min bakgrund. Jag har flyttat bara min ringlight med min kamera, jag hoppas att ni är okej med det. Jag har också ryggskott så jag är lite trött och lite sliten. Skitsamma, låt oss prata om vad jag köpte tillsammans med min festman, ska tillåtas, eller ska sägas, på GKs Ullared. För det första köpte vi en ny innematta, eller alltså innanför dörren matta. Vi har ett trägolv i våran hall och vi har inte haft någon sån här matta, men det är så jävla blött ute. Så vi köpte en stor sån här och den kostar inte många pengar tror jag. Som vanligt så har jag tyvärr inte priser på allting. Om ni är sugna på att veta priserna på någonting specifikt, skriv det här nere så kommer jag svara i kommentarsfältet. Men jag orkar inte följa in alla priser på allting vi har köpt. Vi köpte alltså två stycken, min festman är ju sjöman, för er som inte vet det eller aldrig varit här innan. Bara här för GKs contenten. Han är sjöman och det betyder att han reser väldigt mycket i sitt jobb. Och då har vi köpt två stycken nya. Alltså Fredrik sliter ut de här otroligt mycket för att han har dem här med sig året runt på alla möjliga flyg. Alltså han flyger tiotals gånger varje år. Och så vi köpte två stycken resväskor. Han köpte två, en från Cavalli. Och jag använder också de här givetvis lite grann. Och den här är ifrån Verage. De hade jättemycket handbagageväskor just nu. Och det är väl kanske för att de inte gått åt, för att ingen reser. Den här tröjan som jag har på mig är en stickad tröja som jag köpte för 129 kronor. Och den köpte jag, alltså jag älskar ju stickade tröjor. Och jag älskar färg. Så jag köpte också den gröna och den blåa. Alla tre i så här, typ det är inte riktigt pasteller, men det är inte heller en klar färg. Och det här fanns i flera färger, de fanns i brunt tror jag, svart. Några mer färgglada, gult kanske. Men de här tre färgerna tyckte jag är någonting som jag inte har så mycket av. Så de här köpte jag. Och det är det bästa med de här, för jag var typ inte på klädavdelningen överhuvudtaget. Jag köpte typ strumpbyxor också, men jag behövde inga kläder och ingenting. Men jag gick förbi de här och tyckte så bra. Det bästa med de här är att de här är inte speciellt tjocka. Så jag har ingenting under den här, utan jag använder det som en vanlig tröja. Och den är jättefin, den är också, jag kan tyvärr inte visa er för jag kan inte ställa mig upp så mycket i och med mitt ryggskott. Men den är ganska lång, alltså den går precis över kanten över rumpan. Så jag kan inte ha dem med bara leggings som jag har idag, typ bara för att jag går hemma. Men jag behöver inte heller, oj då, nu slängde jag ner dem på marken. Jag behöver inte, ja ni fattar. Jag har också tagit min vaccinspruta idag, den tredje dosen. Så jag har lite ont i min arm, det går bra nu. Vi har köpt bröd som vi skulle haft i morse, men det glömde vi tydligen bort att vi hade köpt. Vi köpte Ola Connys limpa. Anledningen till att vi åkte till Ullared igår var ju för att min mamma är här på besök. Och hon ville prompt åka dit, för hon bor ju på östkusten vanligtvis. Utanför Kalmar. Och ville så gärna åka till Ullared, så vi åkte verkligen bara några timmar igår på kvällen. Vi bor ju väldigt nära Ullared. Så limpa. Vi har köpt, åh den här är jag så taggad på. Det här är ett smyckesträd kan man väl kalla det. Det är typ lite så här sammet så. Jag har ett smyckeskri men jag har ingenstans att hänga mina halsband på. Och sen är det här också då i botten. Som man kan lägga lite så här. Jag tänker att här kan jag lägga sådana typer av smycken som jag använder ganska mycket just nu. Jag har ju stort sett alltid bara örhängen och kanske tassman på mig. Jag har alltid min förlovningsring på mig, men den tar jag ju inte av mig. Och sen har jag min Apple Watch som jag har tagit av mig, för den är jobbig att ha när det filmar, för den plingar och så. Men den här köpte jag i alla fall, jättefin. Den här fanns i flera olika färger. Den här tror jag bara kostade 119 kronor också. Så den här var jättefin, den ska jag sätta upp direkt i eftermiddag. Sen har jag köpt ett ljus, jag köpte faktiskt flera ljus, det kommer nog här. Mina favoritljus är från Yankee Candle och jag brukar vanligtvis beställa dem ifrån Lyko. Men de har en del dofter typ som är utgående oftast på Ullared, så de köper in ett stort parti. Och det här är Yankee Candle, det här var Evening Lavender och White Birch. Doftar väldigt milt utav lavender och birch. Jättetrevligt ljus. Och jag gillar den här storleken, jag brukar köpa de stora ljusen, men bara i doften som jag vet att jag tycker om typ. Jättetrevliga, mycket billigare, eller mycket billigare är de inte på Ullared, men de är billigare än typ på Lyko eller så. Men om man använder typ en rabattkod på Lyko och så, vilket typ alltid finns, då är de inte så jättemycket billigare. Men vi köpte lite sånt, för det ville vi, det pratade vi om innan vi åkte. Fredrik har köpt två stycken, vad heter det på svenska, wind wiper motions, vad heter det? Men såna här, till bilen.
för att ta bort när det regnar. Gud, vad heter det ens? Wind wiper. Vad fan heter det då på svenska? Skit, spelar ingen roll. Jag lägger bort dem. Who cares? Vi har också köpt en ny stekpanna. Fredrik fick välja alldeles själv. Vi lagar ju väldigt mycket mat, jag och Fredrik. Väldigt mycket rolig mat. Och Fredrik har hatat den stekpannan vi köpte sist. Och det han ändå hållit ut i typ över ett år. Nej, det är ännu längre sedan. Nästan 2 år skulle jag säga. Men nu han bara, nu köper jag en ny. Jag bara, gör du det älskling? Så det här är en... en stekpanna med lite högre kant i alla fall. Jag ställer det. Jag har ställt fram lite bord runt omkring mig som jag kan ställa sakerna på. Eftersom jag inte kan direkt luta mig framåt och så. Jag köpte lite olika. Det kommer fler här. Lite dofter till hemmet. Det här är de två olika. Bra, det här är de två olika vi köpte. Men jag köpte två av den här. Det här är en sån här doft med pinnar, ni vet. Brukar köpa dem ifrån Rituals eller någon annanstans ifrån. Jag älskar dem. Men jag tänkte att jag skulle testa några billigare. Det här är vanilla milk, den luktade så jävla gott. Jag är ju besatt utav mjölk, tänkte jag säga. Det är absolut inte, jag tänker inte om mjölk. Men jag är besatt utav vanilj. Och den här var så god. Och då valde jag den här. Fredrik gillar inte vanilj jättemycket. Men jag fick ändå köpa den för Fredrik. Han tyckte den luktade okej. Han tyckte dock emot om den här mycket bättre. Citrus och orange zest. Och den luktar också jättegott. Så det köpte vi också en. Och nu har vi precis bytt ut våra doftgrejer. Vi köpte nya från Rituals bara här om veckan. Så vi köpte ganska stora sådana. Så de behöver nog inte bytas ut riktigt än. Men vi köpte några sådana här. För de var på bra pris. Jag köpte några stycken sådana här förpackningar. Alltså allt är lite huller om buller här i nu. För det var ilack. Men här var en till sån här doftmackapär med vanilla milk. Sen köpte vi då 2 stycken tops. Eller jag köpte 2 stycken bomullspads. Jag går igenom otroligt lite bomullspads. Det här kanske kommer räcka mig resten av året. Eller ännu längre. För att jag använder återvunningsbara sådana här. Men ibland så finns det tillfällen. Till exempel när jag tar bort naglack. Nu har jag byggda naglar, men jag har naglack på tån och så. Där jag behöver det. Och då förstör det tyg. Grejerna som jag har där. De slänger det på marken. Sen har jag en jättestor grej här. Och det är en fritös. Vi har en fritös, men den är så jävla stor. Så vi använder aldrig den. För att vi orkar inte fylla den med olja. Och vi är bara 2 personer liksom. Och därför köpte vi den här. Jag ska se om jag kan. Jag har ingenting vasst här. Men jag kan se, jag kanske kan öppna den från botten. Och den här är, vi ska ju inte ha kvar den här kartongen ändå. Fan. Den här är inte stor i alla fall. Det här är ett jättedumt misstag, det spelar ingen roll. Det är en liten fritös i alla fall. En 2 personers fritös. Och det tror jag. Jag river lite här. Ja, jag la den tydligen på marken. Det går bra nu. Det köpte vi i alla fall. Det här är det jag brukar visa dem i varje Ullareds haul. Jag köper det varje gång vi är på Ullared. När 2 sådana här är slut, då är det dags att åka till Ullared igen. Det är mitt motto. Det här är i alla fall via color sensitive tvättkapslar. Och varför tycker jag så bra om de här? Jo, för att annars fel, då ser vi alltid använda. Jag tänker alltid, gud, nu tar jag alldeles för lite tvättmedel, så tar jag alldeles för mycket. Och det här är alltså bara en kapsel per maskin. Och jag tycker att det här är svinsmidigt. Jag tycker jättemycket om dem. De är svanenmärkta och de har ingen doft. Så de här sensitive har ingen doft. Eller väldigt, väldigt, väldigt lite doft. Och både jag och Fredrik är lite känsliga. Så de köper jag alltid. Vi köpte också en ny sån här. Jag ser här. En helt ny sån här diskborste. Nu ska vi se, jag kan ta ut den nu. Förpackningen, shit. En helt ny sån här diskborste där man kan ha diskmedel i. Vi har haft den från Dollarstore tidigare, som jag tror att jag kanske har hållit på kanalen någon gång. Men den läcker liksom, om jag ställer den, du vet, typ så här, jag vet inte, så läcker den. Och den är skitirriterande, så nu köpte jag en ny med refills också. De här tycker jag är Guds bästa barn, att ha diskmedel rakt i den här i livet. Vi har ju ingen diskmaskin, det är vår lilla pluttlägenhet. Så, we really like that. Vi har köpt lite, här var en till påfyllning. Eftersom den där bara finns på Ullared så fick jag köpa en del då. Jag har köpt lite såna här påsar. Jag insåg när vi kom hem att vi hade lite sånt här, så nästa gång behöver vi absolut inte köpa det. ADHD-hjärnan kommer göra att jag köper såna här nästa gång jag åker dit också. Men det här är alltså fryspåsar med förslutning. Och de här använder vi supermycket när vi grillar, marinerar saker. Gör sallader med dressingar och sånt. Allt möjligt. De är bäst. De är mycket bättre än, alltså GKs egna är mycket mycket bättre än typ branded. Så det köpte vi. Jag köpte också en i den lilla storleken.
Men han är väl här någonstans. Han kommer väl, så att säga. Så det köper jag också alltid. Sen när Fredrik var på stekpannan så köpte han också kastruller. Han tyckte väl att det var dags, min karl. Alltså som sagt, vi lagar väldigt mycket mat. Och det är väldigt roligt, tycker vi. Så vi köpte 2 stycken storlekar. Den här man kan använda med till varje dag, den här när man kokar grytor och sånt. Och så hela friden ska ställa den här nu då. Om jag ställer den här borta igen på resväskorna så kommer de locka ner igen. Så förbered er på brinnande kaos snart. Lite mer ljus har vi köpt. Det här är Junkie Candles Raspberry Sunday. Och den här luktar så jävla gott. Den här luktar hallon dröm. Så fruktansvärt gott. Den valde Fredrik, han älskade den. Den ska jag bränna ikväll. Jag fyllde på bara, jag köpte en. Men jag insåg att jag hade nog 2 kvar från förra gången jag var på Ullared. Men det här är min absoluta favorit deo. Det här är Rexona Maximum Protection Cream. Och det är väldigt viktigt att det är den här cream-varianten som är livet. Alltså de här är så bra. Ni kommer inte ångra er. Alltså alla ni som har testat den här familjerekommendation, skriv ner i kommentarsfältet hur bra den här är. För att alltså den här är så bra. Alltså jag kan inte använda någonting annat. Det här är livet. Håller mig helt torr. Luktar gott men inte speciellt mycket. Gör inte ont, irriterar inte köttlarna under här, ingenting. Alltså den här är så bra, så bra. Bästa deodoranten. Fredrik köpte ett storpack med makrill till mackor. Till limpan vi köpte. Det är livet. Nu ska vi se. Vi köpte också, det ligger ju lite här och var, lite Celsius. Inte supermycket, jag brukar köpa ett flak, men jag har också insett att har jag ett flak hemma så dricker jag upp hela flaket. Och om jag inte har så jättemånga hemma så dricker jag inte lika många. Vi köpte Celsius Tropical Lemonade och sen köpte jag vi några Nocco med mango. Det är mina 2 favoriter av dem som finns på Ullared. Så jag ställer bak dem här lite, men det ligger lite fler här i. Vi kanske köpte 6 av varje. Eller något sånt, men då är vi 2 personer och får inte dricka så mycket sånt. Alltså, det är inget bra. Sen har jag såklart köpt lite naglaxborttagning. Den här är till min syster faktiskt. Och hon, åh nej. Här är en grillad rostbiff som Fredrik inte lade in i kylen igår. Oruttig. Fruktansvärt orutinerad älskling. Jag vet att han hör mig fast han inte får säga någonting för att jag spelar in. Oruttig. Naglaxborttagning i alla fall. Den här önskade min syster sig till min systerdotter antar jag. För det är lättare att så här än att tvinga henne att sitta still. Så det är jättebra. Det här är, det är Depends variant för att det är den absolut bästa tycker jag. Jag köpte en utav varje utav Veledas Skin Food. Det är Skin Food och Skin Food Light. Och det är ärligt talat en riktig mirakelkräm. Det är, Veleda är ju ett sånt här naturligt märke som bara har naturliga ingredienser och så. Svenskt, de här görs i, nej det är inte svenskt, det är tyskt och görs i Tyskland. Väldigt populärt i Sverige dock. Och det här är en av mina absoluta favoritsaker i mitt professionella makeup artist kit. Och jag har verkligen saknat de här i min egna personliga kollektion. De här är jättefina under smink. För de sjunker in jättefint och lämnar en fet hinna. Så det är verkligen en fet kräm. Light är ju lättare då. Men de är verkligen feta. Men ligger så fint under makeup. Så jag har verkligen saknat dem. Så det har jag köpt. Fredrik köpte en godispåse. Oh. Sen har vi köpt en Kikkoman sojasås. För den tog vi slut på häromdagen. Den här lilla liksom. Och våran gamla förpackning och säcklen. De här går ju fylla på liksom. Men den lilla var så äcklig så vi köpte en ny sån. Det var dags. Ska vi se här. Jag har ett tops, toppspaket. Jag tror jag bara köpte 1 eller 2. Ifall att de började ta slut hemma. Som sagt, den här resan var ju så väldigt spontan. Så jag typ vi tittade inte innan hemma vad vi hade och sånt, utan vi köpte sånt som jag vet går åt väldigt mycket i det här hemmet. Och de här typen av tofsar är mina absoluta favoriter. Och eftersom min hund leker med mina tofsar så försvinner de ofta och mycket. De är bäst, det är typ som ett tyg om ni tänker tofsarna. Vad har vi mer då? Jag hade en deodorant här till tydligen. Ett till ljus. Det här är Woodcraft som jag tror är typ så här. Ja, det är väl kanske inte Gekos egna, men det är liksom, finns på såna här lågprisställen. Men vi har ett ljus, nej nu har det brunnit upp, men vi har haft ett ljus som vi fick av min mamma. Som hon inte tyckte om doften på, men det här är i alla fall, och den har vi tyckt jättemycket om. Och det här är i alla fall i doften linnen. Och den luktar jättegott, jättefräscht, jag ser jättemycket fram emot att bränna den här. Den här kanske jag bränner ikväll, fast Fredrik är i och för sig hemma så han kanske vill att vi bränner hallonljuset.
Jag får ställa den på marken. Sen köpte vi ett Piranha Gaming Headset Stand. Jag med Toki Fredrik har ett headset här. Det ligger här, jag ska visa. Ett headset. Och det här jävla headsetet ligger överallt. Och vi har PlayStation 5-kontrollen och det i fönstret. Och jag tänkte, jag ska öppna den här och se. Jag tänkte va, att den här kunde stå bredvid det i fönstret. Alltså fönstret är liksom inte, det är ingen som ser in i vårt fönster. Ja, ah, man måste bygga ihop det och plocka inte upp det. Men ni ser här då, så man kan hänga headsetet på. Och det kostade typ 50 spänn. Jag tyckte det var nice, käckt faktiskt. Så den ska Fredrik få bygga ihop sen. Sen har jag köpt, eller det här var det Fredrik faktiskt. Det kommer några stycken till här. De här kostade 10 kronor styck tror jag. Det här är små diffusers. Alltså såna här dofter till hemmet. Rose, lavender, ocean och jasmin. Och vi ville se hur mycket de här små doftar. Typ i sovrummet så vill vi bara ha lite, lite doft. Så de här ska vi testa också. Det här har vi varit inne på. Det här är jag, det här är min besatthet för hösten, den här hösten. Att hela hemmet ska lukta gott. Som att man kan polera en bajskorv. Så vill jag i alla fall att mitt hem ska dofta gott. Han köpte också, vi shoppade inte ens, jag och Fredrik gör inte det, vi är för gamla för det, vi har lagt av med det. Säger jag som shoppade typ förra helgen, men vi gör typ inte det. Men vi såg de här, det här är såna här godisflaskor man fyller då med sprit. Jag antar att det brukar vara vodka, men det är inte alltid det, men fyll med sprit står det. Och Fredrik valde Fizzy Candy Mix, Pigelinus och Supersur. Och jag tänkte nog mest att vi kunde göra den här någon gång när vi ska göra lite roligare drinkar eller vi har besök över. Så de här var väl ändå att checka. Och sen tänkte jag faktiskt att de här flaskorna är ju väldigt fina. De vill vi ha kvar efteråt. De här kan inte ha varit så, nej nu river jag kastrullerna som jag sa. De här kan inte ha varit superdyra. Om jag minns fel, i rätt menar jag. Jag köpte också en vetekudde. Mycket för att jag inte hittat min vetekudde. Nu när jag har ryggskott så har jag verkligen behövt den här. Och jag har inte hittat inte vår, jag vet inte var den kan vara någonstans. Den är antagligen i någon flyttlåda typ i förrådet. Men jag köpte en ny vetekudde, den kostade 59, om jag inte missminner mig. Den ska jag absolut köra på ikväll sen. Disksvampar, disktrasor, bakplåtspapper. Köpte inte så mycket, men några stycken. Sånt här går ju liksom alltid åt. Nu börjar jag bygga berg bakom nu. Det går alltid åt, alltså hur mycket man än så. Man städar ju liksom, eller jag försöker låtsas att jag städar i alla fall. Så då måste man ju köpa städgrejer så att folk går på att man städar. Jag köpte lite beauty blenders som jag tänkte testa. Lite såna här servetter köper jag alltid fulla, de kostar 10 spänn styck. Och det är jättebra, jag som sminkar mig väldigt mycket som ni vet. Jag jobbar ju numera heltid som content creator, så jag sminkar mig varje dag för att göra content. Och de här använder jag för att typ när det ramlar ner under ögonen. Jag swatchar väldigt mycket på händerna och sånt. För att jag har inte alltid till, det är inte alltid tillfället för mig att springa och tvätta händerna och sånt. Så är det gött att ha ett sånt här med min station. Så det köper jag alltid på Ullared. Jag köpte faktiskt den här tänkte att vi skulle testa någon gång typ i en TikTok eller någonting. Jag vet inte. Följ mig på TikTok om ni inte gör det förresten. Jag heter Margareta Gras. Jag har verkligen börjat lägga upp mycket på TikTok. Och jag har gjort massa Ullareds content nu. Typ såna här bra budgetgrejer. Massa sånt, typ så här från skönhetsavdelningen och så på TikTok. Om ni är sugna, det kommer lite rullande här. Jag vet inte riktigt vilken dag ni får den här videon. Det här är i alla fall en Sense antiperspirant fotspray som ska hjälpa till att fötterna inte luktar. Och mina fötter, oh, de luktar alltid illa. Skavsårsplåster köpte jag. Jag visste inte, jag älskar ju Depend. Det är en av mina absoluta favoritmärken. Jag tycker de är helt magnifika på alla sätt. Jag visste inte att de hade en eyeliner. Det här är deras Perfect Wing Eyeliner. Och den ska vi testa. Den ska jag testa ASAP. Jag hade gjort det idag, för jag har eyeliner idag. Jag hade gjort det idag om jag inte skulle vilja ha det här först. Jag köpte två par strumpbyxor i typ så här, du vet, stickat typ. Det här är väl vad jag kallar strumpbyxor. Sen är det då, alltså det står tight så här, ja. Strumpahose. Det här i alla fall, de är som stickade typ. Och det tänkte jag kunde vara lite gött. Så jag köpte ett par gråa och ett par svarta. Jag köpte en lip plumper som jag tänkte att vi kunde testa. Det här är Eveline Cosmetics O Lips Lip Maximizer. Och så står det chili med stora bokstäver på. Och Fredrik hittade ett litet junky candle. Och den här tyckte han luktade så gott så den köpte vi. Och den heter Coral Peony. Så den ska
ska vi också ha. Vi har en annan liten, alltså de här små ska man inte underskatta, de är jättegulliga. Det här är Midnight Magnolia, håller vi på att bränna nu. Men det här är Coral Peony. Jag älskar ju doftljus, alltså jag är bichat. Och jag tycker det är så nice. Mer energidryck ligger här i. Vad har vi här då? Vi har lite smink jag har faktiskt köpt. Jag köpte en Argan Oil Lip Conditioner ifrån Technic. Ett Claudia Cosmetics Lip Gloss. Claudia Moisturizing Foundation i Light. Sen köpte jag också en... jag köpte faktiskt en concealer i den här också, men den kommer kanske. Jag hittar inte den riktigt. Men Fredrik Hål, älskling. Han har glömt osten också. Orutinerat. Undrar om den här är helt förstörd för att den har legat över kväll, över natten. Antagligen. Fredrik. Lullvön. En av mina absoluta favoritrengöringar finns numera på Ullared. Alltså, jag skojar inte när jag säger att det här har varit min favorit. Om ni söker på Tash Sisterhood på min kanal så det här har varit min favorit i typ 3 år. Jag älskar deras Prep BHA Cleanser. Och jag har inte haft den på ett tag. För att jag testar ju så mycket och sådär i mitt jobb. Och så, men jag älskar den här. Den är väldigt kladdig typ, men den rengör fantastiskt bra. Så jag köpte en ny sån. För att det är verkligen en grym rengöring. Oj då, nu är det namnat något där. Jag köpte också en stor kalvfond. Lite såna här rengöringspinnar till toan. Som man liksom stoppar ner i locket. Och så blir det då blått i toan när man spolar. Det här är de vi brukar ha, fast vi brukar ha dem som doftar lite annorlunda. Fredriken köpte 2 stycken deodoranter. Nivea Men, very basic. Hunden min har fått, åh, hej och hå, ryggskott. Hunden min har fått 3 paket med bollar. Om ni någonsin, om ni följer mig på Instagram, vilket ni också borde göra, så vet ni att min hund älskar pipande bollar. Bäst av allt i hela världen, det är det bästa han vet. Och han tar bort luddet på de här, han leker, leker, leker. Det är den enda typen av leksak som han truly, truly älskar. Så det har vi köpt i den här. Och här borta är då den här concealer jag köpte. Det här är Claudia Cosmetics concealer. Och den är i färgen något, jag vet inte. Den ljusaste i alla fall köpte jag. Och sen 1 paket med de här förslutningsbara påsarna i det små. Och det är det jag köpte på Ullared. Sorry att det blir en så här inte så superintressant vlogg. Eller haul menar jag. Men jag har skitont i min rygg. Men jag ville ändå att ni skulle se. Ni skulle aldrig förlåta mig om jag inte la ut en haul. Superkul. 100%. Ska ni åka till Ullared, åk innan löning. Och det är ganska bra nu på våren. Och så här i januari, alltså när jag säger att det inte var något folk, då menar jag det var inget folk. På varje avdelning var det jag och en till liksom. Alltså jag hade aldrig någon 10 meter i närheten av mig. Så det var väldigt roligt och väldigt skoj. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Vanligtvis gör jag jättemycket. Förhoppningsvis inspirerande skönhetscontent, sminkningar, recensioner. Och jag är faktiskt, om jag får säga det själv, otroligt rolig. Ha det bra nu, hejdå.